försöka sätta de nya styrdokumenten som gäller från den 1 juli nu i ett samhällsperspektiv för att förhoppningsvis kunna bidra med förståelse till vad det är som händer i samhället och varför undervisningen därmed också behöver förändras. Men på vägen när jag gör det så tror och hoppas jag att jag också kommer kunna ge en hel del idéer och tankar kring innehåll i er undervisning. Men bara som en kort påminnelse om varför vi egentligen är här så är det ju så att för första gången så är det här datumet bakom mig när jag är ute och föreläser för lärare 1 juli 2018 då de nya reviderade styrdokumenten för grundskolan börjar gälla. Där de här formuleringarna om att alla elever ska ges möjlighet att utveckla sin förmåga att använda digital teknik finns med. Men också det här att man ska förstå risker och kunna värdera information och så vidare. Så att de här nya styrdokumenten de handlar inte bara om personliga färdigheter och personlig, privat användning av tekniken. Utan i väldigt, väldigt stor utsträckning också kring att förstå och kunna reflektera kring de konsekvenser som teknikutvecklingen har på demokratin och samhället. Och det är det jag kommer kretsa kring ganska mycket idag. Och det är också då slå fast med en gång att de här nya styrdokumenten de handlar ju inte om huruvida iPad är bättre eller sämre än penna och papper som pedagogiskt verktyg. Utan styrdokumenten och de reviderade skrivningarna ligger ju på en helt, helt annan nivå. Men jag ska göra det här lite bakvänt och börja med min slutpoäng. Därför att det är några frågor som jag skulle vilja att ni har i bakhuvudet under de timmarna som jag pratar nu. Det här är en bild som är tagen i Vänersborg där jag bor just nu. Utanför järnvägsstationen 1927. Och det här är en klass skolelever som är på väg på skolresa till Lilleskog som ligger hela 8 kilometer ifrån Vänersborg central. Och vad de här eleverna fick lära sig och behövde lära sig i skolan skiljer sig ju ganska radikalt från de behoven som era elever har här och nu. Så att det är egentligen två huvudsakliga frågor som jag skulle vilja att ni hela tiden försöker ha långt fram i medvetandet nu. Och det första är, vad behöver ni och era elever se till att de lär sig nu för att de ska kunna vara kunniga och kompetenta teknikanvändare där de befinner sig i livet just nu? Och vad behöver de få hjälp att lära sig nu för att i vuxen ålder kunna vara kunniga och kompetenta teknikanvändare, beslutsfattare, utvecklare och användare i yrkeslivet utav teknik? Att vara med som medborgare och kanske fatta beslut om olika typer av aspekter och konsekvenser av tekniken, hur den ska få lov att påverka i en folkomröstning kanske. Jag vet inte. Men det är ju hela bakgrunden till det här att det finns nya behov av kompetens. Och jag kommer kretsa kring de 4 aspekter av digital kompetens som Skolverket skriver fram i sitt kommentarsmaterial till de reviderade styrdokumenten. Så att det är kring de 4 aspekterna som vi kommer jobba oss igenom här under dagen. Men väldigt lite av det som vi kommer prata om handlar egentligen om teknik. Men viss grundläggande teknikförståelse behöver man ändå ha. Och det är framförallt 3 saker som jag tänker är viktigt att man känner till om hur tekniken fungerar. Och det första är, vad är egentligen internet? Har ni provat att ställa frågan till era elever någon gång? Jag har gjort det i mellanstadieklasser, gymnasieklasser och högstadieklasser. Det blir en konstig ordning, mellanstadie, högstadie och gymnasie. Och svaren man får kretsar ganska ofta kring, inte vad internet är, utan vad de använder internet till. Det blir svar som handlar om att det är ett ställe där vi kan söka information, där vi chattar, där vi spelar spel och så vidare. Men det handlar ju om tillämpningen av nätet. De ser inte internet som en infrastruktur som finns under allt det som de använder internet till. Och som är en väldigt, väldigt viktig del i hur nätet faktiskt kan användas. Vi kommer komma tillbaka om en liten stund till ett begrepp som nätneutralitet. Men internet är en samling servrar som står någonstans i världen. Som ägs av ett företag. Och det här företaget har valt att placera de här servrarna i ett land där vissa lagar och regler gäller. Som kanske inte alls överensstämmer med de lagar och regler som finns i Sverige. Det innebär, som vi också kommer komma in på, att den data som vi skickar upp till nätet, den hamnar någonstans i världen och vi har inte riktigt koll på hur och när och varför den används. Nästa aspekt utav den själva liksom råa teknikförståelsen
Det handlar om att ingenting av det som vi använder våra datorer till eller mobiltelefoner till eller surfplattor till är utav naturen givet. Det finns ingen magi och det finns inga naturlagar som styr hur Facebook eller Google eller Snapchat fungerar. Utan allt det här kontrolleras utav den programkod som människor skriver. Så när vi sitter och svär över att Microsoft Word inte fattar hur vi vill formatera texten, så är det egentligen inte datorn vi ska vara förbannade på, utan det är en programmerare i Redmond i USA som inte har fått Word att fungera på det sättet som vi vill. Kommer komma tillbaka till varför det är en viktig aspekt också. Och sen det sista, det handlar om big data, om artificiell intelligens, om maskininlärning och stora mängder data som samlas in och analyseras för att fatta olika typer av beslut på hög nivå och på låg nivå. Men när man hör big data, då är det det handlar om, att på olika sätt så samlar man in data, bearbetar den, analyserar den för att sen kunna fatta beslut. Den första aspekten som vi ska prata om utav digital kompetens, det är att förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Ni är precis tillbaka från sommarlovet. Kanske fortfarande lite så somra i huvudet. Så jag tänkte att vi skulle börja med att ha lite kul. Vi ska spela Pictionary. Så jag skulle vilja att ni tar fram en penna och ett papper. Och Pictionary, för er som har glömt bort under sommarlovet, det är det här spelet där man får ett kort med ett ord. Och sen ska man göra en enkel skiss av det här ordet som är så pass tydlig så att medspelarna i laget kan gissa vilket ord det är man har ritat. I det här sammanhanget så går Pictionary till så att jag säger ett ord och ni ritar det. Ni kommer inte behöva visa det för bänkgrannen om ni inte vill, utan ni kan få hålla det här för er själva. Alla penna och papper. Jag börjar vara så i alla fall. Papper och penna, precis. Bra! Då börjar det se ut som att ni har papper och penna. Då ska ni få reda på vilket ord ni ska rita. Och sen kommer ni få 30 sekunder på er att rita ordet sko. Och de 30 sekunderna börjar nu. Game over eller inte. Nu skulle jag vilja veta att de utav er som har valt att rita en högklackad sko räcker upp en hand. Och skulle jag vilja att de utav er som har ritat en lågsko eller en tennissko eller en icke högklackad sko räcker upp en hand. Den här gruppen skiljer sig inte mot någon annan grupp där jag har gjort det här experimentet. Det är en överväldigande majoritet som ritar någonting annat än högklackade skor. Vi ska komma tillbaka till varför det här spelar någon som helst roll när man pratar om digitalisering. Men vi ska fortsätta nu med att prata om det som kallas för mönsterigenkänning. Och det ska jag göra genom att börja med att berätta en liten anekdot från det Toressonska hemmet. När jag kom hem från jobbet en dag för 1,5 år sedan och möts utav min fru Anna i hallen, som har ett litet hånfullt leende på läpparna redan när jag kliver in över dörren. Och så säger hon: Anders, du köper för mycket lakrits när du är och handlar på ICA. Och jag känner mig väldigt påkommen, men förstår inte hur hon kan veta det, eftersom jag är extremt noga med att slänga alla lakritspapper i soporna när jag går ut från ICA, när jag har mölat i mig den här lakritsen, och inte får med mig dem hem eller lämnar dem i bilen, så att vi ska slippa en diskussion med barnen om orättvis godiskonsumtion och så vidare.
Så jag näkar till detta påstående. Och vänder henne på ryggen, på klacken, går ut i köket och kommer tillbaka ut i hallen och har någonting i handen. Nämligen de personanpassade reklamerbjudandena från ICA. Med ett extremt bra pris på lakrits. Och eftersom Anna hatar lakrits så är det liksom inget snack om vem det är som är syndabocken. Det är ett otroligt trivialt exempel på det som kallas för mönsterigenkänning. Det här att egentligen början på det som är big data också. Att man ICA samlar in information varje gång vi drar vårt bonuskort när vi handlar. Så kopplar de allting som finns på mitt kvitto till mig som individ. För att därefter kunna fatta beslut om vilka specialerbjudanden som jag är intresserad av. Men det finns otroligt många fler och väldigt, väldigt många mer intressanta exempel på hur det här fungerar. I eran värld, i skolans värld, så är det på gång företag som utvecklar teknik eller har idéer om hur man ska kunna utveckla teknik. Som med hjälp av data från skolhälsovården, från skolresultat och så vidare. På ett väldigt mycket tidigare stadium, men ni idag har magkänsla för att säga att det här är en elev som kommer behöva extra stödinsatser senare i skolan. Kommer kunna flagga upp det. Därför att man hittar mönster på att elever som hoppar av skolan i sjunde och åttonde klass, de visar redan i ettan och tvåan det här dataanalysmönstret. Så det är ett exempel från skolans värld. Blickar man utanför skolan så hela den här diskussionen om självkörande fordon, det handlar också om mönsterigenkänning. Att Volvos bilar är uppkopplade, de har massa olika typer av sensorer, radar och kameror och annat idag. Som gör att de kan ta in information om omvärlden i en takt och i en omfattning som vi som mänskliga förare inte har en möjlighet att göra. Sen analysera den och fatta beslut om det är läge att gasa eller bromsa, svänga åt vänster eller svänga åt höger. Sjukvården är ett område som jobbar väldigt mycket med det här. Google köpte för några år sedan ett företag som heter DeepMind som är ett brittiskt företag, otroligt duktiga på artificiell intelligens. Och så sen som i förrgår så presenterade de forskningsresultat där de har använt sin AI, DeepMinds AI, på att få titta på fotografier utav ögon för att kunna ställa diagnos på 50 olika typer av ögonsjukdomar som i förlängningen leder till att man förlorar synen. Och DeepMinds AI kan nu ställa den här diagnosen med säkerhet på 94%. Och det här är en otrolig möjlighet för sjukvården. Därför att det här är diagnostik som normalt sett görs av mänskliga läkare. Men där inte kompetensen finns i den omfattningen som den faktiskt behövs med en åldrande befolkning. Så att det här är en otrolig möjlighet för sjukvården att snabbare kunna sätta in rätt behandling innan en sjukdom har gått så långt så att man riskerar att förlora synen. I det fallet så är det inte särskilt kontroversiellt. Därför här handlar det om att man tar ett foto utav en patient som man vill undersöka och så låter man datorn titta på den bilden och snabbt, sekundsnabbt kunna svara på om det verkar finnas en diagnos här eller inte. Men det finns andra fall där man inom sjukvården skulle kunna använda mönsterigenkänning som kommer på kollision med den personliga integriteten. Jag antar att de flesta av er här inne använder Google när ni söker på nätet. Finns det någon som använder Microsoft sökmotor Bing? Någon enstaka? Microsoft, några forskare från Microsoft gjorde ett forskningsprojekt ihop med cancerforskare från USA. Där det är så att om man får en tumör i bukspottkörteln så visar den symptom väldigt, väldigt sent i sjukdomsförloppet, vilket innebär att överlevnadsgraden är extremt låg. Man räknar med 3% i femårsöverlevnad ungefär om man får en tumör i bukspottkörteln. Och det innebär att sjukvården är extremt intresserad av att hitta sätt att hitta den tumören tidigare än vad man gör idag för att kunna sätta in behandling och därmed öka överlevnadsgraden. Microsoft och de här cancerforskarna hade en idé om att
folk symptomgooglar eller symptombingar nu för tiden i ganska stor utsträckning. Man känner sig lite hängig och så skriver man in det i sökmotorn och så får man lite idéer om vad det är för sjukdom man kan ha. Vad de här forskarteamen tillsammans gjorde, det var att de tog en grupp binganvändare som hade fått diagnosen tumör i bukspottkörteln. Sen hade de en kontrollgrupp som var friska och inte hade fått den diagnosen. Och sen tittade man historiskt, det här var alltså användare som hade varit inloggade på sitt Microsoft-konto så att hela deras sökhistorik fanns sparad tillbaka i tiden. Och så lät man datorerna titta på, här är de sjuka, så här har de sökt, och här är de friska, så har de sökt. Och då hittar man statistiska skillnader i vilka typ av diffusa symptom som den sjuka gruppen började söka på långt innan det att de gick till vårdcentralen och pratade med läkare. Så att när forskarna räknade på det så trodde de att man hade, om man hade använt den informationen och haft den kunskapen så kunde man öka femårsöverlevnaden från 3-6%. Det är fortfarande ganska låga siffror, men det är trots allt en fördubbling av överlevnaden. Och de hade en idé om i en intervju i New York Times att det är inte omöjligt att tänka sig en framtid där man i sin sökmotor rätt som det får upp en röd varningsruta som talar om att nu har du ett sökbeteende som gör att det finns anledning för dig att söka en vårdcentral och be dem ta de här proverna på dig. För det finns tecken i ditt sökmönster på att du eventuellt skulle kunna ha den här sjukdomen. Och det här blir ju ganska komplicerat att förhålla sig till. Därför att jag har hört dem som säger att det finns ingen gång i våra liv som vi är så ärliga. Som när vi sitter själva med en tom sökruta i en webbläsare. Och vi tror att det här är en fråga som jag ställer till en dator någonstans i världen. Och det finns ingen annan som vet vad jag oroar mig för, vad jag hoppas på, vad jag drömmer om eller vad jag har för planer på livet. Utan i den sökrutan, det tror vi att det är en transaktion mellan mig och en programkod. Eller om vi inte ens tänker på det, någon annanstans. Men det här visar ju också att den här sökhistoriken, den sparas. Och den går att använda. Och frågan är, hur hittar man rätt balans här mellan att få lov att använda den sökhistoriken och göra trots allt någon form, även om det är ett automatiserat intrång i den personliga integriteten. Hur ställer man det kontra samhällsnyttan i form av lägre vårdkostnader och den personliga fantastiska känslan av att få en behandling som fungerar om man överlever? Och det här är ju en balansgång som vi inte kan lämna till de som utvecklar tekniken, tänker jag. Att hantera och fatta beslut om. Utan det här är ju liksom etiska och moraliska frågor som alla behöver vara med och fundera på. Högklackade skor eller inte, började vi det här med. För 2 år sedan så la Google upp en sajt på nätet som heter Quick Draw with Google. Som är en webbplats där man får spela Pictionary mot Googles artificiella intelligens. Så när man surfar in där så får man upp en vit stor ruta, ett ord. Och sen ska man försöka med muspekaren att rita en sko eller ett hus eller någonting annat. Och om det är svårt att rita en skiss med penna och papper, då är det ingenting mot hur svårt det är att försöka skissa någonting med muspekaren så en artificiell intelligens förstår vad det är man ritar. Men det intressanta är att när Google startade det här projektet, då kunde AI inte gissa överhuvudtaget, för den startade utan någon kunskap alls om vad saker och ting är. Så det som hände här, det är att i takt med att folk hittade den här sajten och började spela Pictionary med Googles AI, så hjälpte man samtidigt till att träna upp Googles AI att känna igen enkla skisser utav olika föremål och djur och växter. Och när Google presenterade resultaten ett tag senare om vad man kunde hitta för intressanta slutsatser i den här datan, så märkte man att det gick ganska snabbt för Googles AI att lära sig känna igen lågskor. Men det tog väldigt lång tid för Googles AI att lära sig att känna igen högklackade skor. Och anledningen till det är att de som spelat Quick Draw with Google skiljer sig inte från den gruppen här inne. Utan en majoritet när man blir ombedd att rita en sko ritar inte en högklackad sko utan ritar en låg sko.
Och relevansen i det här då är att man hör hela tiden och ser i media diskussioner om algoritmernas påverkan och vad de kommer göra med oss och så vidare. Det man behöver ha i åtanke är att algoritmerna fungerar ganska ofta precis som de ska. Googles AI lärde sig att känna igen det som folk ritade. Problemet var att det som folk ritade var ett ganska snävt tankesätt. Att en sko är inte en högklackad sko. Får inte Googles AI titta på högklackade skor, då kommer den heller inte att lära sig att känna igen högklackade skor oavsett hur smart programkod utvecklarna har skrivit. Och det här är jätteviktigt att känna till. Man har i rättsväsendet börjat använda artificiell intelligens för att fatta beslut i amerikanska domstolar om personer ska bli släppta mot borgen eller inte. Med syfte att man vill ha en mer objektiv borgensbedömning. Men en del av de här AI-systemen som används då, de är upptränade på att titta på historiska domar. Vilket innebär att de kommer bara upprepa de fördomarna som de mänskliga domarna har haft tillbaka i tiden. Så att som användare eller upphandlare av teknik, även om du inte är med och utvecklar tekniken, även om du inte är intresserad av hur tekniken fungerar, så är det här ändå frågor som du behöver ställa dig och ställa till leverantören. Om det knackar på dörren här, som det kommer göra många, många gånger under kommande år med företag som vill sälja AI-system för skolan, då är det jätteviktigt att de av er som möter de här företagen faktiskt frågar, men hur är den här artificiella intelligensen upptränad? Är det efter amerikanska utbildningskrav? Eller är det faktiskt efter hur de kompetenskraven ser ut som vi har i svensk skola? Till exempel. Har vi några motionärer här inne som antingen springer eller cyklar med appen Strava? Inte någon idag. Igår var det ett gäng. Det här är en app som har i sin mobiltelefon och som loggar löp- eller cykelrunderna för att man ska kunna dels mäta sig själv hur man förbättras, men också kunna jämföra sig med sina kompisar, vem som springer snabbast uppför avenyn och så vidare. Jättekul app. Jag använde den för att springa ganska länge och började cykla med den i höstas. Och sent i höstas så publicerade Strava en så kallad heatmap. Och det är ett utdrag över den över Göteborg som ni ser här. Och det här visar de populäraste löp- och cykelstråken i Göteborg. Där ju starkare färgen är, desto fler är det som springer och cyklar där. Att Strava kan publicera den här kartan, det beror på att det som vi upplever som en app som bara finns i mobiltelefonen i själva verket är en del utav en internettjänst, en molntjänst. Där den GPS-informationen som samlas in när vi är ute och springer i själva verket laddas upp till Strava-servrar. Och där har vi inte längre riktigt kontroll över vad Strava väljer att göra med datan. Så i höstas när de firade sin x miljonte loggade kilometer så gjorde de det genom att publicera den här världskartan, en heatmap över de populäraste löpstråken och cykelstråken. För mig var det grymt, som precis hade köpt en mountainbike och har Hallö-Hunneberg utanför Vänersborg som bra mountainbike-stråk. Men där det finns dels utmärkta cykelleder och sen dels ett antal hemliga cykelleder som bara de som cyklar mycket känner till. Jag kunde alltså gå in på Stravas karta och hitta de här okända cykellederna och hitta dem och kunna cykla på de riktigt fina guldkornen där uppe. Inte särskilt kontroversiellt. Lite synd om de som vill ha dem för sig själva, men det är ingen stor skada själv. Annorlunda är det om man scrollar bort den här kartan och hamnar borta i Afghanistan. Därför där är kartan svart med undantag från några ljust lysande punkter. De ljust lysande punkterna är amerikanska militärbaser. Därför amerikanska soldater är precis som motionärer i övrigt. De tycker att det är kul att tävla och jämföra sig med varandra. Så de använder också appen Strava. Men har inte tänkt på att den laddar upp data till molnet och att de inte längre vet hur den här datan kommer användas. Och då är det här ändå personer som man kan tänka sig ha ganska hög träning i att tänka på sin fysiska säkerhet. Både för sin egen personliga skull och för sina soldatkamraters skull. Vart de här baserna ligger är ju givetvis inte en hemlighet. Det vet folk. Men däremot hur de är planerade inuti. Det är inte lika enkelt att ta reda på. Men på en sån här karta
så går det ju att anta att ett starkt ljus, lysande fält, det är kanske liksom huvudstråket ner i basen, och sen kan man se hur de olika kvarteren inne i basen faktiskt är planerade. Och det här kommer vi komma tillbaka till fler exempel där saker och ting hamnar på molnet och används på sätt som vi inte riktigt vet. Men innan vi gör det så ska vi prata lite grann om vad som egentligen är en offentlig plats. Har vi några Facebook-användare här inne? Några stycken. Har vi några Facebook-användare här inne som har läst användarvillkoren? Inte riktigt lika många. De utav er som har läst användarvillkoren, är det någon av er som vill tala om för oss andra vad som står i punkt 4.6? Punkt 4.6 i Facebooks användarvillkor säger att om man är en dömd sexualbrottsling så är du inte längre välkommen att använda Facebook. Det här drabbade docusåpakändisen Nemo Hedén i höstas. Dagens Nyheter skrev om det. Han dömdes för sexuellt utnyttjande av minderårig för ett antal år sedan när han hade sex med en 14-årig tjej. Han polisanmäldes, det blev en rättegång och han dömdes. Och han tog sitt straff. Sen går ett antal år. Nemo Hedén har idag en framgångsrik podcast som han tjänar pengar på, som han försörjer sig på och som han i stor utsträckning marknadsför via Facebook. Han försökte logga in på sitt Facebook-konto en dag i höstas och upptäckte att det gick inte längre. Därför att någon hade upplyst Facebook om att han är en dömd sexualbrottsling och inte längre därmed inte längre välkommen ut på Facebook. Och det här tycker jag är jätteintressant. Därför att vi är 4 veckor bort från ett politiskt val, ett riksdagsval här i Sverige. Där sociala medier i jättestor utsträckning används som ett komplement, eller ibland till och med som en ersättare till de traditionella torgmöten som vi har haft i valkampanjer genom historien. Men det här bedrivs inte på en offentlig plats som lyder under svenska lagar och regler. Utan det som vi upplever som en offentlig plats i form av Facebook och Twitter och Instagram och Snapchat och allt vad tjänsterna heter. Det är amerikanska, eller i Musical.ly's fall kinesiska företag som själva sätter upp vilka användarvillkor som ska gälla där. Och i det här fallet så handlar det om att sexualbrottslingar inte är välkomna. Jag tycker att det blir en dubbelbestraffning. Han har faktiskt tagit sitt straff. Men riktigt intressant blir det om man höjer det här till en generell diskussion där Facebook givetvis som kommersiellt företag har rätt att sätta upp vilka regler som helst för användningen utav sin tjänst. Men det är upp till oss alla andra att fundera på, ställer vi upp på de här villkoren? Vilka konsekvenser får det och hur ska vi egentligen reglera vad Facebook och Google och Twitter och så vidare får och inte får lov att göra? Däremot så går det att se hela nätet som en offentlig plats. Vem som helst kan starta en blogg. Och den kan vem som helst som har en webbläsare komma åt och läsa. Vem som helst kan skapa en konkurrent till Facebook. Där också dömda sexualbrottslingar faktiskt är välkomna att vara medlemmar. Men det här förutsätter att internet är vad man säger neutralt. Att tekniken, infrastrukturen som utgör internet inte gör skillnad på att det här är ett datapaket, en del utav en webbplats som ska få komma fram, och det här är en del, här är någon som försöker kommunicera med en webbplats som inte ska få finnas på nätet. En internetoperatör kan göra den här typen utav avgränsningar och spärrar. I Sverige har vi sett det när Telia i sina mobilabonnemang till exempel bjuder på datatrafiken till tjänster som Spotify och Snapchat och ytterligare några sociala medier. Vilket innebär att om du har ett datapaket där du får använda 5 GB i månaden, så all den datan som skickas till och från Facebook och ett antal andra sociala medier räknas inte av från den här datapotten. Ur ett kortsiktigt snävt konsumentperspektiv så kan det här ju verka som en helt fantastisk erbjudande, för det innebär att man behöver inte betala riktigt lika mycket i månadsavgift som man egentligen skulle behöva om man var fullt ut var tvungen att betala för all den datan som skickas till Facebook och tillbaka.
Men om man drar ut det här i förlängningen och tänker sig att alla internetoperatörer agerade på det här sättet, att trafik till Facebook är gratis, medan trafik till andra sajter måste ni betala för, då har man snedvridit konkurrensen ganska mycket. Och ett av de företagen som faktiskt har varit allra, allra bäst på att förklara det här, det är Burger King. Därför att i USA så har den här debatten gått så långt så där är man faktiskt på väg att lagstifta bort kravet på nätneutralitet. Och då är det ganska många olika företag som har gett sig in i den debatten. Och i vintras så publicerade Burger King den här filmen som ni ska få se nu, som försöker förklara ett ganska komplext exempel om nätneutralitet med hjälp av Whopper. It was. With net neutrality, you know, some people, for what it's worth, just, you know? I don't know exactly what it is. Got a number one? Hey, how you doing? Do you know what number 98, what's going on with it? Number 98, you got the Whopper? Yeah. So you got the slow access Whopper pass? Wait, what? It's on the menu right there with the fast, medium, and slow. Slow Mbps, fast Mbps, or hyper fast Mbps. Mbps, of course, standing for making burgers per second. So if we want a Whopper now, we have to pay $26? Well, that's how you get it fast. That's the highest priority. This is like a lane system? It's gonna be like 15, yeah, fast lane, slow lane. So like maybe like 15, 20 minutes. What are you talking about? Burger King Corporation believes that they can sell more and make more money selling like chicken sandwiches and chicken fries, and now they're slowing down the access to the Whopper. Yeah. Were you given an option of a chicken sandwich or? Yeah, I don't want a chicken sandwich, Robert. I want a Whopper. Do you have any Whoppers ready that aren't? Yeah. The sandwich is ready. I'm just not allowed to actually get it to you. Why? You can't give me the sandwich. It's ready, but you can't give it to me? Whopper neutrality was repealed. They voted on it. Whopper what? This doesn't make any sense. Fortunately, I have no other choice. Oh, my God. This is the worst thing I've ever heard of. See, like, he got the fast, and now he's getting his Are you kidding me? You paid $26 for a Whopper? Yeah, he ordered it. Now he's a higher priority, so... If, come on, guys. Like, I want a burger, man. If you'd like... If this you'd... is a bad dream right now. I just want a... burger, brother, a burger! You want a like burger? I feel like I'm going to say this is f***ing crazy. Here's what I'll do. You have the bag, and I can put it in the bag in 42 seconds. Hold on, 10 seconds. We don't make the rules. You just enforce these ridiculous rules? Fortunately, we have to. Come on. I feel like I was being taken advantage of in a sense. Just as a customer coming in to get their food, it's felt like a power move. They are. Och det blir ju ganska tydligt och roligt hur konstigt det här systemet är. Om man gör det med hjälp av hamburgare. Men det finns alltså drivkrafter för att man ska vilja få möjlighet att behandla internet och internettjänster på samma sätt. Att man som kund hos en operatör kanske får betala lite extra för att få access till en viss tjänst. Eller att vissa företag betalar internetoperatörerna för att deras tjänster ska fungera lite bättre än konkurrenternas. Och allt det här blir då brott mot det som kallas för nätneutraliteten. Offentliga platser är ett sätt... eller inte ett sätt där tekniken kan tänkas påverka demokratin. Ett annat är valsystemet. När vi går och röstar om 4 veckor så gör vi det i stenålderskuvert med stenålderspapper. I en stenåldersvalurna. Om 4 år 2022 eller om 8 år 2026. Hur många av er tror att vi kommer rösta med hjälp av vår mobiltelefon och att soffliggar inte längre behöver vara ett skällsord utan att man kan ligga hemma i soffan och faktiskt rösta i ett riksdagsval. Vi deklarerar, vi vabbar via mobilen. Är det inte orimligt att tänka, eller är det inte rimligt att tänka sig att vi ska kunna rösta från den också? Vad tror ni? Mm. Hur många av er skulle vilja kunna rösta från mobiltelefonen? Ganska många. De av er som vill rösta från mobiltelefonen, hur många av er tänker ta med sig er partner in bakom valskärmen i vallokalen om 4 veckor? Man får inte det. Precis. Och varför får man inte ta med sig någon in när man stoppar valsedeln i valkuvertet?
Därför att vi har en valhemlighet som är en otroligt viktig del i hur en demokrati fungerar. Andra ska inte kunna veta om jag faktiskt röstar på det partiet som jag påstått att jag tänker rösta på när vi sitter hemma vid köksbordet och äter frukost på valdagen. Därför att det är upp till var och en att fatta det beslutet helt utan påverkan från någon annan. Men också utan möjlighet att faktiskt gå in på Blocket och sälja sin röst. Därför att man skiter i vilket parti som har riksdagsmajoritet. Men tycker att det är ett gött sätt att tjäna 150 kronor på om någon vill betala mig för vilket parti jag ska rösta på. För så här är det. Jag har skrivit en hel del om elektroniska valsystem och jag har fortfarande inte träffat på en enda IT-säkerhetsexpert som tror på att det skulle kunna bygga ett sådant system på ett sätt så att vi faktiskt skulle kunna lita på det. I det rösträkningssystem som vi har idag har vi ändå inbyggt ganska stor robusthet i form av politiska partier som utser valarbetare och så vidare. Det är ändå ganska svårt att genomföra ett storskaligt valfusk. I somras, för ett år sedan, 2017, så arrangerades precis som alla tidigare år en stor säkerhetskonferens i USA, i Las Vegas, som heter DEFCON, som samlar några av världens bästa IT-säkerhetsexperter. 2017 så hade de ett särskilt rum med alla de elektroniska rösträkningsapparater som hade använts i det senaste amerikanska presidentvalet. Och då är inte det här rösträkningsmaskiner som gör det möjligt att rösta via nätet, utan det här är elektroniska maskiner som ersätter våra valsedlar i vallokalerna. Men som ändå då på olika sätt ska öka säkerheten i rösträknandet och så vidare. När konferensen var slut så fanns det inte en enda rösträkningsapparat som de här säkerhetsexperterna inte hade hackat sig in i. De första maskinerna knäckte de på någon minut. Därför att de innehöll sedan länge välkända säkerhetshål i Windows. I vissa av de här maskinerna så hittade de hårdvara som var tillverkade av kinesiska företag. Vilket innebar att delar av den rösträkningen i amerikanska delstater var outsourcad till kinesiska tekniktillverkare. Och där kan man fundera på om leverantören faktiskt har jobbat med och säkerställt att de har fått det de har beställt och varken mer eller mindre. Men ponera att vi kan bygga ett rösträkningssystem, ett valsystem som låter oss vara soffligare och ändå rösta. Då skulle det innebära att vi blir av med valhemligheten. Och det här är ett jättebra exempel på att det finns många tekniska lösningar som går att utveckla rent tekniskt och få dem att fungera precis så som vi vill att de ska fungera. Men vi behöver också tillsammans, inte bara teknikerna som har förmågan att bygga det tekniska systemet, utan alla vi andra också, vara med och fundera på, okej, nu har vi den här tekniska lösningen. Lösningen fungerar precis enligt specifikationen på hur vi vill att den ska fungera. Men vilka blir konsekvenserna i andra och tredje hand om vi faktiskt börjar använda den här tekniken också? Det kan ju hända. En av tankarna med att kunna rösta från mobiltelefonen är att man ska öka valdeltagandet. En annan är att man kanske oftare skulle kunna ha folkomröstningar därför att man sänker tröskeln för att genomföra ett val eller en omröstning. Och det kanske är värt att tumma lite på valhemligheten för att få de här fördelarna istället. Men det är ju inte någonting som vi kan låta ett teknikföretag bestämma bara genom att kunna utveckla någonting som de säger det här är helt säkert att använda. Utan det är någonting som vi allihop, oavsett om vi förstår hur tekniken fungerar eller inte, får vara med och säga om det är någonting som vi vill ha eller inte. Var det någon av er som lyssnade på Max Tegmarks sommarprat den 1 augusti? Några stycken. Han är svensk AI-forskare på MIT. Och han pratade om artificiell intelligens, vad den tekniken kommer göra möjligt, men framförallt hur vi som mänsklighet ska förhålla oss till den. Och han gjorde en liknelse med elden. Där elden, kan man väl kanske diskutera om det är en teknik eller inte, men det är åtminstone någonting som vi som mänsklighet har lärt oss att använda som en teknik. Den är, trots alla de skogsbränder som vi har sett i Sverige i år och på andra ställen, ändå ganska kontrollerbar. Och vi har lärt oss att hantera den steg för steg. När vi hade bränt ner tillräckligt många hyddor
för ett antal hundra år sedan. Då började vi ställa en hink med vatten bredvid elden för att snabbt kunna släcka. Sen utvecklade vi brandsläckare och sprinklersystem och så vidare. Och så har vi liksom steg för steg kunnat bli bättre och bättre på att minimera problemen med eld. Men, säger Max Tegmark i sitt sommarprat som jag tycker att ni kan lyssna på. Han är orolig för att artificiell intelligens, när den blir riktigt kraftfull, kommer på ett kick bli så kraftfull så att vi som mänsklighet inte har möjlighet att fatta reaktiva beslut till hur vi ska förhålla oss till den. Därför att den kan bli så kraftfull nu så att vi inte har någon möjlighet längre att hantera vad som kommer hända med den. Och därför behövs det proaktiva diskussioner kring vad tekniken ska få lov att göra och inte ska få lov att göra. Och, säger han, det kan vi inte lämna till de som är extremt duktiga på att utveckla artificiell intelligens. För det finns ingenting som säger att den mest framstående AI-forskaren i världen också har ett högt etiskt och moraliskt tänkande. Det finns liksom ingen självklar korrelation däremellan. Utan därför måste alla vara engagerade i den typen av diskussion.